Då bjuder vi upp Peder först då. Sätter oss ner, Peder. Ja. Peder Mannefelt, välkommen hit. Tack. Du är ju musikproducent, DJ. Jag sa att du var famous. Ja. Du började med Malcolm Pardon, Roll the Dice, eller var det? Nej. Det började lite innan. Lite innan, ja. När började du då? 2000. Så jag började göra egna grejer, kanske 2005, Okej. 2006. Okej. Och nu, din egen artistnamn heter Subliminal Kid. Nej, Nej, det är inte hetat på 20 år. kanske 12 år. 12 år. Jag heter Peder Mannefelt själv. Det är bra. Men det där då? Det här? Det är astma. Ja, Astma. men precis. Det är ett Det är i alla projekt fall. jag ihop med min kompis Per Grindvik. Som Ja. jag har jobbat med rätt länge också. Precis. Och du liksom producerar. Och så när vi hade vårt försnack, jag var och hälsade på studion. Så sa, vad ska vi prata om? Jag har ju aldrig varit på någon mässa, sa du. Nej, precis. Och då så tänkte jag, ja, men här, det är perfekt att börja med dig. Ja, Liksom. För du sa också att du inte visste vad Export Music Sweden var för någonting. riktigt. Nej. Nu vet jag det. Ja. Och hur var det då när du skulle ge dig ut i världen? Hur gjorde du? Ja, men precis. Då var det också, du kanske var där 2005, 2006 och men hitta sammanhang för det man gjorde liksom. Då var ju MySpace fanns kanske precis liksom det första. Men det var ju svårare att liksom hitta sammanhang och sådär var man passar in. Man gör en rätt så här nischad, jag gör liksom elektronisk dansmusik, techno och kanske en smal fåra i det liksom. Att hitta sammanhang här, ja, det är inte så många personer som håller på med det här ens liksom. Technoscenen är inte så stor i Sverige. Nej, och speciellt inte då så var det rätt, man kunde inte ens säga att man spelade techno i Stockholm. Det var liksom ett stigma från allt som hände på 90-talet. Som kommissionen farande. Ja, men precis. Nej, men så då var det ju också så här, ja, men hur åstadkommer man att komma i de här sammanhangen liksom? Ja, men det är 20-årsåldern. Så jag och min kompis Henrik som jag jobbade med då, vi åkte på festival som heter Sonar i Barcelona som vi förstod var rolig. Het. Ja, men första året hade vi ingen aning om någonting liksom. Och gick runt men det blev ändå liksom, så när vi pratade om det, kom på det, att ja, men det blev ju lite så att vi gick runt och liksom hajade vad som hände och nästa år så kom vi tillbaka med lite mer kunskap och lite liksom, så vi åkte på det här i 4-5 år liksom. Och till slut så spelade vi liksom på stora scenen på den festivalen. Så att det var en bra sån liksom, att man lyckades ändå få informationen liksom. Att du fick kontakter med folk. Kontakter och se vad som händer och se vad som är liksom. Det är ju ofta det där. Det är en sak att sitta och speciellt idag. Du sitter och tittar på allt det som händer och wow, det är så jäkla häftigt i New York och allting händer. Så kommer du dit så är det som att åka till Jönköping liksom. Så det behöver inte alltid vara större någon annanstans heller liksom. Nej. Det tycker jag är också något man kan ta lärdom av. Det kanske det man har skapat hemma är mycket mer. Sen handlar det bara om att man paketerar det och visar upp det utåt på något sätt. Då är vi svenskar kanske lite för Blygsamma. precis, mjuka i det. Men hur kommer det sig att Amsterdam Dance Event började 96 tror jag. Men du har inte varit där. Nej. Men har du haft någon representant där då, eller? Jo, men det har jag. Min agent är ju där. Liksom. Ja. Jag har en bokningsagent, det är den enda liksom, som jag har som representerar mig. Sen sköter jag allt. Som du sa, liksom, jag är eget skivbolag och förlag och allting själv. Liksom. Vilket funkar jättebra. I hur saker fungerar i min värld. Och så att jag är väldigt flexibel och smidig i det. Liksom. Men ja, jag har en bokningsagent och hon är ju där och träffar folk. Och hon jobbar på alla territorier? Ja.
Precis. Och hur följer du upp? Eller frågar hon dig? Ber hon dig liksom förbereda? Eller har ni ständig kontakt som gör att hon alltid vet vad du håller på med? Jo, men precis. Jag får ju uppdatera henne vad Ja. jag håller på med och vart jag vill. Och liksom, mina ambitioner i grejer. Så kan man ju göra strategi om det tillsammans. Liksom. Så här, ja, men nu är det här. Nu gör vi en push mot Japan. Eller liksom, nu vill jag åka och spela där. Det ser roligt ut. Eller liksom. Kollar ni upp var det spelas? Använder ni något? Musik och verktyg, så. ja. Ja, så det är ju lite svårt. Jag tycker liksom, mycket får man ju den känslan själv av var det som är bra med sociala medier och allting. Att du har ju ändå en personlig kontakt med folk. Jag fick faktiskt ett Instagram-meddelande av någon från Mexiko här om morgonen. Så jag är i Stockholm i maj. Jag tror han var en music supervisor eller någonting. Jag gillar din musik, vill du ta en kaffe? För att sådana grejer är ju rätt Lätta. det sättet också att själv bara höra av sig över sociala medier. Eller så här. Det blir ju en personlig connection också. Och det har förändrat sig väldigt mycket. Oh ja. Ja. Ja, det har ju öppnats. Ja. För att det som är bra är att det är likadant för alla. Om du är liksom... vet du det? Beyoncé eller jag eller någon från Tyskland som gör metal. Eller liksom, det är ju samma verktyg, samma plattformar alla är på. Det är samma liksom... Beyoncé har samma problem som vi har att nå ut. Det är inte, det är liksom, de sitter inte på större... De kanske har en De har ett större stab. större stab, men de sitter inte på mer svar. Nej. Eller på mer liksom, kunskap. Nej. Så det är också rätt intressant grej idag. Man kan se att folk kan helt plötsligt poppa upp från ingenstans liksom, och använda alla de här verktygen. Att nå ut och att hitta kontext runt om i världen. Liksom. Och om man tittar på din, liksom, vad du gör, förutom att spela, så gör du ju mycket liksom, musikproducentsjobb. Ja. Liksom. Kommer de jobben också via mässor eller kommer det helt annorlunda ifrån? Kontakter? Ja, men det är ju kontakter och liksom ringa på vattnet. Sådär. Det handlar jättemycket om personliga kontakter. Oh ja. Att bygga personliga kontakter. Och över åren, känner du att liksom, när du bygger kontakter att det smittar av sig? Att det är snarare via dina nätverk som du får jobb än att din agent hittar nya jobb? Jo, så är det ju. Alltså, till syvende och sist är det ju upp till en själv att göra. Känner jag i alla fall att det är liksom... Ja, du sa det. Att lägga ut saker på entreprenad och sitta med armarna i kors och vänta på att saker ska hända tror inte jag riktigt. Det håller inte. Nej, det håller inte idag riktigt. Att du ska liksom signa iväg liksom rätt mycket av din kaka till någon annan så sitter du bara och väntar. Liksom. Man måste vara väldigt proaktiv idag och det liksom passar ju en viss typ av människa bättre än andra. Liksom. Och det gäller ju allt det här. Liksom, att Man måste liksom jobba med att vara social. Ja, social, men liksom att få ut sitt eget liksom, och att få sina egna kontakter. För det tror jag är det absolut viktigaste, det mest värdefulla i slutändan, att ha dem. Finns det några frågor till Peder? Ja. Jag har skillnad på en manager. Ja, men en manager, då har du ju liksom övergripande över allt på något sätt. Liksom. Som... Det kommer en manager eller management senare. Ja. Nej, men som, då är det ju mer en... Ja, precis vad det är. Nej, men då har du ju en strategi för hela din karriär. Liksom. Det är skillnad från bara när det gäller spelningar. Sen talar ju vi om grejer tillsammans också så här, och lägger upp strategier, så att säga. Men ja, alltså en manager tar ju procent på allt. Och ett bokningsbolag tar ju bara procent på när du spelar. Ja. Alltså det är ju jätteviktigt liksom. För det är ju det är en rätt så här konstig... Det går inte riktigt att
förmedla ett så här 3 timmars DJ-set i sociala medier heller. Det som har blivit är att det är vissa plattformar som har ett så här fast koncept. Något som heter Boiler Room och en som heter, tysk som heter Hör, med ett litet rum i Berlin där man står och spelar själv. Det blev stort under pandemin, men det har blivit en sån här konstig framework i de här liksom, man blir nästan med i den bubblan och då bara att man ser den kontexten på sociala medier får jättemycket interaktioner liksom. Så att alltså det är ju jätteviktigt att hitta det där. Sen kan det också vara, det viktiga är ju att sticka ut men ändå passa in på något sätt. Men det är ju som för alla liksom, att så här, hur liksom, man säga, egen men ändå vara i ett framework med annat som det passar liksom. Men det är ju alltid intressant att komma, eller det man märker i liksom algoritmer och sånt där, det är ju att när det kommer något nytt som man inte har gjort innan, det är då det liksom tar form. Eller sen kan man ju också mata väldigt mycket samma liksom. Men det är alltid intressant med nya typer av videoproduktioner liksom. Verkligen. Peder. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack för att du kom upp så tidigt. Ja, eller hur? Ja. Peder sa det att han är ju på jobbet, men att vara så här tidigt och träffa folk, det är som att gå i skolan igen.